Fy fan vad jag laggar i spelet. You shitting me. Come see for yourself. How long has it been? Jag sitter med 15. I stopped keeping track a while ago. I can't believe it's been that long. Sweet Jesus, vad laget det. Nu är jag uppe i 20. How's the family? Nej, nu är det 15 fortfarande. My wife's cheating on me with an Altar exec, and my daughter sits in her room listening to Aisha albums all day. Oh, for a dead woman, she sure releases a lot of records. No shit. God, jag tittar åt det där hållet, jag är uppe i 17. Jag har ingen ping alls längre. Jag tror Fraps kraschade. All heard by that asshole who's been sitting in intensive care on taxpayers' money. Lord knows why. Alltså jag vill inte ha svenska i helvete. The press has been mobbing him with phone calls. Oh, about the... Yep. I forgot that was today. You should pay more attention. Fuck off. How's the patient? Ah, nu fick jag tillbaka min FPS. Åh, jag är uppe i 23! Kan man inte klicka bort det här? What happened? Shanking. Put him over there. Åh! Jävlar vad snabbt jag spinnar. Eller hur? Om man rör musen lite grann, då spinner han fan i hur fort som helst i kön. Kön, jag ska vara tjej. Åh, vad gej jag ser ut. Vadå ras? Fan, sexuellt! Nu vill jag säga, fan vad fel. Jag ska vara asiat. Man måste trycka på välj för att den ska visa. Ja, jag vet. Om man vill gå in och titta på nästa, då måste man... Fan, kan man inte zooma? Och fy fan vad fet, jag ska vara aspackad. Jag ska lätt vara asiat. Men det är jag som är asiat, det jävla äckel. Fuck you. Vad fan är Kaukaisier? Du ska vara utmärglad och jag vad ska... Vad är det? Jag har aldrig hört. Va? Kaukaisier? Caucasian heter det på engelska. Jag har aldrig hört det. Vad fan händer? Jävla FPS drop. Jag har ju uppe i 40 FPS, men det går skitsnabbt. Varför alltså... hamnar ner på noll för? Han ser så jävla äcklig ut. Kan man inte ändra hudfärgen som man vill? Jag är helt kolsvart. Jo, det verkar som det går där uppe. Men kroppsbyggnad måste du vara, vet du, spinky. Det är precis över det som står fet typ. Jo, är viktig. Ja, men fet är ännu värre. Du är så utmärglad. Jag är fan vad disgusting. Åh, vad äckligt. Ålder, jag ska vara gammal. Nej, jag är gammal. Men jag vet, då är jag ung och fet då. Alltså, vad fan, jag har ju knappt någon gäddhäng. Starta spel ska jag inte ha. Det är knappt någon skillnad på ung och gammal. Gosh, vad i helvete? Jag har nästan boobs. Va? Om man drar på kroppsform på plus 50, då har du inga bröst längre. Eller vad gör jag? Shift? Ja, shift eller kontroll. Jag kontrollade hela vägen. Vad fan? Shift hade en... Shift funkade på vänster sida. Kroppsform. Vad fan? Jag har pung för helvete. Jag vill inte ha. Hallå? Jag har boobs. Jag kan vara jättefint. Jag fick en BH. Vad fan är en snubbe? Dra ner fettorna på noll. Kör kroppsform på minus 50 så får man BH. Jag vet det. Vad fan är en snubbe? Kör man minus 1 har man BH. kör fettorna. Vad fan, det blir censurerat när man byter till minus 1. Men lol. Ja. Kör fettorna på noll. Men vad ska jag köra kroppsform? Vad är du? Är du kille eller tjej? Jag är kille, jag kan ha boobs. Ja. Men kör plus 50 då. Jag körde minus 50 i alla fall för att se så ful ut som möjligt. Så du har BH? Ja, jag har BH. Muskelmassa, vad fan, det ska man inte ha. Jag är neger. Va? Oh my god, det ser ut som en boomer. Fetma, vad fan. Dra den på noll. Du ska ha noll på den. Alltså, armarna kommer ju gå av. Ålder, vad fan, jag är 100. Ja, jag är också 100. Ansikte, jag kan inte se. Åh, fy fan. Han ser ut som en grottmänniska när han är noll. Jag vet inte. Man får rynke på magen. Vad gör den? Kan man inte ha mörkare? Vad fan, jag blir röd.
Bredd på skallens ovansida. Jag ska vara så jävla fet som det går. FG, jag kan vara vampyr. jag dubbelhakar. Nej, jag kan vara vampyr för helvete. Han är helt kritvit. Han är ingen blod den här snubben. Jag drog upp allting. Du ska allting på, vet du, på ansiktet. Vad ska jag för hudfärg? Jag tog det ljusaste som gick. Du har ju fan ingen blod i kroppen. I know. Jag ska vara röd. En astrot ser ut sådär. Men jag ska fan, vara röd. När du är inne på ansikte, kör absolut allting på noll. Jag har allting på 100. Allting på noll. Japp, jag har allting på 100. Vad fan, huvudet sugs ju in. Jag vet det. Mitt han förstod. Ser helt disgusting ut. Han ser som mongo. Ögonfärg, vad ska jag ha? Jag ska han ser ut som en grått människa. Ögonbrynen står ut. Eww, nu blev de helt, de blev trekantiga. Du ska se hur jag ser ut, fy fan vad äckligt. Oh my god, inzoomningen är helt störd. Kom och kolla. Nej. Ja, men då får du väl se senare. Alltså det här är helt sjukt. Kindben. Alltså jävla... Hallå, mina ögon blir mindre. Och så här smile när hon inte ler överhuvudtaget. Fan, hon börjar få... Jaha, nu kom gäddhänget. Åh, man kan ögonen rakt ut. Man kan se som en fisk för i helvete. Min är bulldog för helvete. Man kan se ut som en fisk med ögonen rakt ut om man har 100. Mina ögon sitter fan nästan i näsan ju. Oh my god. Och så sitter de sitter långt ner i ansiktet också. Och de är fett små. Fan, jaha, det är näsan jag håller på med. Det förklarar varför jag inte ser någonting. Näsan på min snubbe är enorm. Jag håller på att dra allting nu. Mun, den ska vi ha stor. Åh fy fan vad stor den är. Den ser ut som en kuksugare. Det var den näsan. Det är en snubbe. Hade inte du en snubbe? Ja. Nej, jag har en tjej. Min ser verkligen ut som en pundare. Vad fan. Jag kan ha blåa ögon och brun hud. Hakgropen på noll. Jag ska ha silvriga ögon. Nej, jag ska ha blåa. Jag har silvriga ögon. Det ser helt sepa ut med blåa ögon. Alltså fy fan, vilken dubbelhaka jag har. Hallå, vad är det med den här jävla rotera-saken? Han snurrar ju fort som helst. Jag ska verkligen se ut som en pundare. Jag ska ha rosa hår. Vad i helvete, öronen sitter ju aslångt fram och långt ner. De är skitsmå också. Ansikt. De är helt snea. Oh my god. Alltså de ligger nästan ner. Jag vill inte ha de här klassiska mobb-äcklarna. Vad fan ska flätor för? Man kan inte se mina öron framifrån. Jag har alvöron. De är bakom kindbenen. Men jag vill inte ha kort hår, vad i helvete? Jag har inga hår. Nej, det där ser helt konstigt ut. Snubben är fan disgusting. Sådär. Mustasch. Oh my god, jag måste ha. Åh fy fan vad äckligt. Min tjej har mustasch. Åh vad äckligt. Den här snubben har inte ätit någonting på evigheter. Kinden är helt insugna. Oh my god vad äckligt. Åh det är sån här, vad heter det? Pedomustasch. Åh vad äckligt det här är. Det är ingenting i kinderna. Ska jag ha en pedomustasch eller ska jag ha en sån här kuksugarmustasch?
Jag vet inte, den som ser bäst ut. Men jag vill ha så ful som möjligt. Ja. Jag tar rys, fy fan vad äcklig den var. Hallå, näsan rör sig inte. Åh, den åker längre ner. Chamber. Oh my god, dubbel skägg. Polisonger. Nej, näsan blir mindre. Så där så han lite fet. Han börjar se mer normal. Faxar, jag ska för fan buskiga. Vad fan händer med näsan? Den är hur liten som helst, men munnen är enorm. Åh, grottmans ögon. Fy fan vad nice. Du ska ha fiskögon. Kan man ta bryn? Åh, fy fan vad äcklig han ser ut. Man måste ju kunna ha monobryn. Va, kan man inte ha det? Nej, man kan inte ha monobryn. Jag ska ha grottmans ögonbryn. Åh, hans mun blir mindre. Åh, den öppnas. Den öppnas. Han sitter och visar fram tänderna hela tiden. Nu börjar han visa undertänderna också. Vad fan är det han försöker göra egentligen? Han visar alla tänder. Om man kör noll på allting. Jävla monster den här snubben är. Han ser ut som jävla pedo. Vad fan är det för jävla äcklig gubbe? Åh, åh, nu ser han ut som ett mongo. Hakan åker in. Oh my god, fy fan, jag hade glömt hur äcklig jag såg ut. ¿Qué pasa? Jag är man 3, du... Nej, vänta, jag ska vara en tjej. Nu jävlar, nu är jag här på håret då. Berusad, what the fuck? Åh, fy fan vad disgusting! Rosa hår, alltså. Du vet, jag har bara lite stubb på huvudet. Jag har knappt några hår. Det är lite rosa lager över huvudet och så här en rosa ögonbryn. Men vad fan, nu försvann han ju. Där. Dryg. Vad förtjus, vad är det för jävla pedofil? Åh, åh, vad äckligt! Råttsvansflätor! Ja. Hur fan seg du är. Jag kan ha gubbhår. Ångest, fy fan, han ser ju helt dum ut. Jag ska ha ångest, han ser helt retard ut. Jag kan ha moha. Kvinnlig hallig, vad fan är det för alltså, det är jättesvårt att förstå vad de här frisyrerna är för någonting. Det står fan på svenska, det är jättejobbigt att läsa det. Man fattar ju fan ingenting. Åh, fy fan vad äckligt! Fy fan! Råskinn, vad är det för att göra? Fy fan vad äckligt! Jag ska stanna där, kvinna. Va fan, finns det bara en What the fuck? Det här är det äckligaste. Oh my god. Starta spelet.
Julius should have known better. I always come out on top. Eller om man ser knappt min mustasch. Kom igen, vad ser du? Hans överläpp är helt... Den är, alltså, den är uppkavlad för det helvete. Kom igen nu, bli klar idag. Ta det lugnt. Nej. Hallå, varför är mustaschen konstig färg? Sådär, ja. Skägget förstör ju allting. Jag tror inte jag ska mustasch heller. Det ser bättre ut än det. Man kommer gärna idag. Fan, jag står och väntar på dig. I love my job. That mute shit was getting old. Samlas folk utanför huset där jag är. You really think I'm gonna stay locked up? ¿Qué pasa? Keep an eye out for trouble. Åh, jag kan ha kvinnoröst. Jag vet det. I'm just waiting for someone to talk shit. Väl någon jävla gång då. Like old times. Då ska jag ta en kvinnoröst. Nej, för det har jag. Jag har en glittrat hår. I love my job. Keep it real, man. I don't feel out of hatred. I can... We lock in this city. These gangs have no idea who they're dealing with. Vad då? Aha, jag tänkte. Tack gode gud. Va? Äntligen. Yes. That looks like it healed nicely. Oh, äckligt. If you want to say to the judge, you better start thinking of it now. You're wasting your time. Det lät som Duke Nukem. Ja, faktiskt gjorde det. Åh, äckligt, sluta. Är det du nu? Fan. Do I know you? My brother was in the Saints and he told me all about you. Listen, we got to get you out of here. Well, I'm sure if we... Oh, äckligt. Then why are you still here? I heard you were in here and I wanted to bust you out. Fy fan, vad äckligt. Getting out of here is a two-man job and no one else will give it a try. You really expect me to trust some guy I don't even know? Come on, I just got myself shanked so I could get a chance to talk. Visst är jag sexing? Doesn't that show I'm loyal? Vad fan är du någonstans? It shows that you're dumb enough to let yourself get stabbed. Ser inte du mig? Nej, jag ser mig själv. You know what I got the last time I trusted someone? Munnen är öppen hela tiden. Jag kan inte stänga läpparna. Rösten passar inte in på honom. Han är 100 år för det helvete. Look, I know you think you're a badass, but do you even know where you're at? Without me, you don't. Varför kan man inte quitta sånt här? Jag vill inte se de här grejerna. Click på escape.